Ole Paulsen og Børge Pedersen, tid er ikke ut til vending i det, så jeg innom om hva spør det til? Det er sånn at jeg sier at jeg skatter til å være noen spalt med Frank Arjø, og så får jeg faktisk opp igjen til OL, og i 25 av natten, og her ble nok av ut, og så fatt jeg skaffet nye, og fikk slag knæ i og felt. Hva er det? Ja, jeg er så heldig at jeg fikk stempling i felten i første vinneren i Stenjær, og det er rakt til så rakt så heldig at jeg fikk en libanskia og testet kallet Bone Bruise, til at jeg felteren er faktisk Holcomb Broughton. Og jeg kan ta visse at det er en gøy løte til å bygge av det. Ja, hvordan er omfattende i Skagen? Når kommer man til at Sucha Djudja var til noen venner? Ja, nu är det tutsch man har så gärna alltid. Och vi har haltat tog ramna så skulle det vara innanför en man. Okej, det är bra. När kan vi vanta så att det är jag vattnet? Jag fick faktiskt svär från MR och ID. Och tar visst inte ordentligt att jag kan täcka tvär, fyra, sex veckor. Men det är för sig lite. Hur ser så Gerans där runt hit möta till vänning och tid senare styrst? Ja, alltså nu är det så jag är ganska synd vän vi att vänja in mig så tjej när jag stannar för det här just något lunch. Men i modell såst så får jag nu vant nog ting som är real nej för mig. Då jag visst finns ju men jag inskär så jag finns det på inne ordligt och det är viktna i Ölanek. Men här för fire vant tungt för bara någon till att det brukar vara mest hälen. Så jag får ju ordentligt lagt muslar på en nu. Och ja, så jag får ju faktiskt näck på sig. Och vad är det här, Berke? Är det frustrerande att jag hinner spela och att du släpper spela ut över skatter? Det är extremt frustrerande. Det är att det är så stort lite att spela på bult. Men så har man bara gett öga och styrsmässigt så gång det väl inne. Och jag får ju hela bönen vid lojka och alla chans med skatter på bönen. Och så får jag höjsen lagt några kilo på muskeln i Europa. Ja, först. Tack för er till Bayer att ni kunde ställa upp till samråd. Tack.